Vid allt uttag av biomassa från skogen bortförs näring och kalkverkan från skogsmarken. Vid uttag av skogsbränsle i form av avverkningsrester ökar bortförseln upp till 4 gånger jämfört med bara virkesuttag. Detta beror på att halterna av sådana ämnen är högre i barr och grenar än i stamveden. Uttag av skogsbränsle leder alltså till att skogsmarken blir surare och näringsfattigare. Efter att skogsbränslet har förbränts återfinns näring och kalkverkande ämnen i askan. Endast kväve som avgår med rökgaserna saknas. Skogens ekosystem behöver askan. I södra och västra Sverige finns fortfarande ett surt nedfall som försurar skogsmarken och skogens vattendrag. Försurning av rinnande vattendrag och sjöar leder till försämrad vattenkvalitet och utslagning av arter. Större sjöar kan återställas genom kalkningsinsatser, men det är mycket kostsamt att kalka små rinnande vatten i skogslandskapet. Askåterföring motverkar försurning. I hela världen pågår ett arbete för att minska utsläppen av växthusgaser. Ökad användning av skogsbränslen är ett viktigt verktyg i arbetet. Orsaken är att den koldioxid som bildas vid förbränningen återtas upp av ny växande skog. Fossila bränslen tillhör inte detta naturliga kretslopp och därför är all koldioxid som frigörs vid förbränning av fossila bränslen extra koldioxid som ökar halten av växthusgaser i atmosfären. Ett system med askåterföring i samband med uttag av skogsbränsle skapar ett uthålligt kretsloppsanpassat energisystem som producerar förnybar energi utan klimatpåverkan. Skogsbränsleaska läggs idag till stor del på deponi. Samhällets strävan är å andra sidan att minska deponeringen genom återvinning eller återanvändning. I dagsläget återförs aska till en liten del av den yta varifrån skogsbränsle hämtas, trots att attityden till askåterföring generellt sett är positiv. Vetenskapliga studier visar att rena skogsbränsleaskor som stabiliseras kan återanvändas för att kompensera förlust av näring och kalkverkande ämnen på skogsmark utan negativa ekologiska effekter. Om askan återförs kommer ämneskretsloppet att slutas i högre grad samtidigt som den via fotosyntesen bundna energin i skogens biomassa kan nyttiggöras. Med ett slutet kretslopp kan målsättningar kring energi, klimat, försurning och biologisk mångfald uppfyllas.